nu har vi äran att ha Sara Brun här som ska berätta om Trendsam för oss. Och det tror jag är väldigt aktuellt för många i dagarna när det är nationella prov ute på våra skolor. Så det är så att jag lämnar över till dig, Sara. Tack så mycket. Så, välkomna hit till den här sladden var lite rum för mig. Så, ja, Sara Brun heter jag. Jag arbetar som produktspecialist på Trendsam. Jag är också lärare. Och idag ska jag prata med er lite grann om varför behöver vi använda låsta datorer i undervisningen. Här på SET idag så är det cirka 10 föreläsningar som är AI i undervisningen. Det är AI, AI, AI och åter AI. Och då skulle jag vilja ställa mig frågan, hur vet ni vad era elever lär sig? Vad lär sig era elever och hur vet ni det? Jag menar att man behöver använda sig av låsta datorer eller papper och penna. Så att vi faktiskt säkerställer att det är kunskap i elevernas huvud. För att annars kommer eleverna att använda sig av genvägen AI. Det hade jag med gjort. Och det gör jag fortfarande. Så att när min rektor ger mig olika arbetsuppgifter så kollar jag om jag kan ta en shortcut med AI. Och så gör jag det. Och så sparar jag en massa tid. På samma sätt gör våra elever. Men våra elever ska lära sig. Och därför behöver vi använda låsta datorer i undervisningen. Trendsam funkar med Google. Och det är därför jag är i denna montern idag. Det är helt sömlös integration med Google. Och om det är så att man kan Google, om det är som ni sa här fram att ni jobbar med Google Classroom, så kommer ni också att förstå Trendsam. Det kommer inte ta, det tar inte en halvtimme att lära sig hela Trendsam. Vi jobbar mycket med tillgänglighet. Att för elever med olika svårigheter också. Det ena steget är att eleverna ska lära sig. Det andra är att vi behöver ta bort olika svårigheter för eleverna och hjälpa dem att kunna lära sig. Det gör att vi arbetar med tillgänglighet. Att till exempel, här har vi ett exempel som är, detta är en elevvy där du kan ha en instruktion eller en text på ena sidan. Och sen kan du ha skrivytan på andra sidan. Skrivytan som ni ser, den är då i en annan färg. Vilket är bra för elever med olika läs- och skrivsvårigheter. Du har också en läslinjal man kan lägga på och man kan också lyssna. Så tillgängligheten är jätteviktig för oss. Lärande och tillgänglighet. En annan sak för tillgänglighet, det är att faktiskt, det behöver inte bara vara skriftliga prov. Vi behöver inte bara jobba med skriftliga prov. Utan det vi har tagit fram det är också att eleverna kan använda sig av ljudinspelning. Om man till exempel undervisar i kemi till exempel, eller om man har biologi, där språket inte ska vara ett hinder för eleverna. Då kan ljudinspelning vara väldigt, väldigt bra för eleverna. Och det är väldigt enkelt. De klickar bara på record och sen spelar de in sin röst. Och läraren kan då lyssna när den vill. Genom att jag som lärare kan lyssna i lugn och ro. Jag kan sitta hemma på kvällen och lyssna. Så blir det också mer rättssäkert för eleverna. Istället för att jag ska, ni vet, stressa runt och springa runt i olika grupper. Så lyssnar man någon minut här och någon minut där. Så då är det också mer rättssäkert. Men också tillgängligt. Vi jobbar också med att eleverna ska ha allting i samma vy. Att det ska vara så enkelt som möjligt. Så det här är också en bild ur elevvyn. Så att här kan ni se. Här kommer elevernas instruktioner. Så att den kan klicka bort, klicka väck instruktionerna. Och så kan den göra som den vill. Så den ska inte behöva vara på något annat ställe. Utan det är ett ställe eleverna behöver vara. Vilket är bra för elever med olika koncentrationssvårigheter. Man håller dem på ett ställe och det är där de är. Läslinjer har jag pratat om. Men så ser den ut.
Så att om eleverna vill aktivera sin läslinjal så funkar den på det här viset. Och så här gör mina elever ganska mycket, inte bara på text utan där det är frågor. När vi har frågor så ställer de läslinjalen på frågan så att de vet exakt vad de ska vara och sen skriver de. Så att man hjälper eleverna att hålla koll. Så delad vy och läslinjal, det gör att vi hjälper eleverna att hålla koncentrationen. Om man arbetar med Glerups till exempel, och om man har Glerups digitala läromedel, så har vi ett samarbete med Glerups där vi har en integration med deras prov där vi kan hämta hem dem och läraren kan jobba med tillgängligheten med deras prov också. Men man kan också arbeta med deras digitala läromedel i Trendsum. Så sammanfattningsvis, tillgänglighet är viktigt för oss, lärande är viktigt för oss och att då kunna låsa datorn och göra det enkelt är viktigt för oss. Jag funderar på Google Classroom, ni som satt här framme, ni pratade om Google Classroom. Det man kan göra i Trendsum är att du kan öppna en uppgift i Google Classroom. Du skickar ut eleverna till Trendsum, eleven skriver i Trendsum och sen skickas den tillbaka till Google Classroom. Det gör att du har kvar hela ditt flöde, alltså all din planering, den har du kvar i Classroom, men eleverna kan skriva i låsta ytor. Frågan var om man ser instruktionerna i Classroom. Oj, nu trampade jag på en sladd här så att den... Ja, det fixar. Det fixar man till. Nej, utan du lägger ju, du får lägga instruktionen i... Du kan, det är bara kopiera det. Har du lagt den i Classroom så kan du lägga den i... Så den syns i Trendsum också. Men för din del som lärare så sparar du ditt flöde i Classroom. Du vet om hur du kan sortera det i Classroom. Så då har du inte olika saker på olika ställen. Utan då har du kvar det. Då lägger du till exempel, om du sa du hade svenska, allting som har med språkhistoria under en flik. Och så finns det där. Ja, precis. Jag tänker att vi avrundar den här lilla presentationen om Trendsum. Jag tänkte, du kanske har någon fundering Martin? Det brukar du ha. Ja men det har jag alltid. Jag är ju normalt sett verksam som lärare. Det är intressant att se dem här, för på min skola vill inte Trendsum. Vi har en annan produkt som är liknande. Det som jag fastnar på här är att man kan tala in texten. Det kan man inte i den som vi gör. Hur funkar det? Används det i praktiken? Jättemycket skulle jag säga. Jättemycket. En annan sak som jag glömde säga också, det är att som lärare kan du också tala in feedback. Så att när du har skrivit, när du har gjort en uppsats och du har en massa att kommentera, så kan du markera och så kan du tala in din feedback. Det gör att elever med olika svårigheter, de kan också lyssna på din feedback. Jag fastnar också lite på det här. Hur fungerar det? Du sa att man kunde via Classroom lägga ut en uppgift. Hur sömlöst går det? Klickar de på en länk i Classroom och kommer till Trendsum? Eller hur, när du har lagt ut en uppgift, hur funkar det i praktiken? Då får du komma till vår monter A29, så kommer Mimmi ha en genomgång med dig där. Ja, och det är väl så att Trendsum hittar man här någonstans A29, ja, om man vill veta mer. Och jag vill passa på att göra lite reklam, för Sara kommer tillbaka till oss klockan 3 idag. Då ska du och jag ha en liten intervju där vi pratar lite om din bok. Intensivläsning. Lärarhandledning. Lärarhandledning om intensivläsning i helklass. Och kanske lite nationella prov. Ja. Stort tack till dig Sara för att du kom till oss. Tack så mycket. Tack själv.